and Switzerland, Schweiz, and France, i Frankrike, and America, i USA, and Kenya. och i Kenya. Oh, we're so happy to see you Vi är så today. glada att se er idag. My name is Lauren. Mitt namn är Lauren. This is my husband Mika. Det är min man And Mikael. our baby coming Och soon. våran bebis som kommer snart. And we are here today to have online Vi kids är här church. idag för att ha online barnkyrka. Are you guys ready for a Är great ni day? redo? Are you ready? Är ni redo? You know I can hear you through the Ni phone. vet att jag kan höra er genom telefonen. Okay, now I hear you. Nu hör jag. Okay, so Okay. I need you to stand up for Nu a måste ni second. ställa er upp. Because we're gonna start a little wiggle. För nu ska vi röra oss lite grann. Okay, so that means that we're gonna start with our finger like Så vi this. ska börja med ett finger så här. Okay, and then now I need you just to get a few more fingers Och nu tar going. vi lite flera fingrar. Okay, and now I need you to get this Nu hand måste ni ta den här going. handen. Oh, and then I need you to get your Och head den going. huvudet. And now your Och shoulders. nu axlarna. Oh, and get your belly Och going. magen. Oh, then your leg. Och benen. Now your other leg. Och andra benet. And now I need you to spin. Och nu måste ni snurra. Go faster, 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 Snabbare, faster. snabbare, snabbare, snabbare. Are you ready? Är ni redo? Here we go. Nu börjar vi. What time is it? Vad ska vi göra nu? Game time! Vi ska leka. What time is it? Vad ska vi göra nu? I think they said game time. Jag tror att de sa att vi ska leka. Okay, so we're Okay. gonna play a game. Så vi ska leka. We're gonna see lots of Vi emojis. ska se många emojis. And you're going to have to pick out which ones look a little Och different. då måste du välja den som är annorlunda. Normally it's just one that looks different than the Men rest. oftast är det bara en som ser annorlunda Let's ut. see if you can beat the time Nu ska vi se om du kan ta tiden and find the odd emoji. och hitta den udda smileyn. Okay, have fun! Lycka till! guys are becoming really good at being an example for Jag Jesus. tror att nu har ni blivit riktigt
väldigt duktiga på att vara ett exempel för We've been Jesus. learning for many weeks about how to be an Vi har lärt example. oss om flera veckor om detta. We've been learning how to be an example with our Vi har words, lärt oss om att vara exempel genom våra ord, with the way we live our med det lives, sätt vi lever våra liv, with the seen and unseen, både det osynliga och det the way synliga, that we love people and på det sätt God. vi älskar människor och Gud. And today we're gonna learn on how to be an example for Jesus through our faith. Och idag ska vi lära oss om hur vi kan vara ett exempel för Jesus genom våran tro. Now, what does faith mean? Vad betyder tro? Faith means believing in something you cannot see. Tro, det är att man vet någonting som man inte kan se. Sometimes it's hard to live by faith. Ibland är det svårt att leva genom tro. I like to see something in front of me to believe it För jag sometimes. skulle ibland vilja se det framför mig för att tro på det. But we have to trust God. Men vi kan faktiskt lita på Gud. That He will show us the way to go and how to live our lives. Han ska visa oss vägen att gå och hur vi ska leva. Even when it can sometimes feel like life is impossible. Även då det känns som att ibland är livet omöjligt. This is a great way to show others how to be an Så är det här example for ett Jesus. fantastiskt sätt att visa att man kan vara ett exempel för Jesus. Because when Jesus shows the impossible is possible, Därför när Jesus visar att det omöjliga är möjligt, because we have great faith in därför att vi har Jesus, tro på Jesus, then I believe so much others will begin to say, I want to då follow tror jag Jesus att andra kommer att säga, jag vill också följa Jesus. through our example. För att vi är ett So exempel. let me show you a little bit more about faith. Så låt mig visa något mer om tro. So faith is believing in something you cannot Tro see. är att man vet någonting som man inte ser. This is crazy because I'm going to put this around Mikael's Det här är eyes. tokigt, för det ska jag knyta runt Mikaels ögon. And he's going to have to trust me. Och jag måste lita på henne. Because in a minute, I'm going to have a chair. Därför om en minut så ska jag ställa in en stol här. So just scoot over here. Så nu måste jag You ställa mig have lite to på just sidan trust me. och lita på henne. Here's my chair. Nu kommer det en stol. Let's see if I can try to trick him a little. Jag ska se om jag kan lura honom. Because he can't see the chair. För han kan inte se He stolen. can't see me. Och han kan inte se Can mig. you see anything? Nej. No, okay. So, but I'm actually he's got to trust me that I'm gonna make sure he sits on Han the måste chair. lita på mig. And if I was not a very nice wife, Om jag inte var någon snäll then I fru, probably would maybe have him miss the då chair. skulle jag lura honom så att han sätter sig bredvid But stolen. he needs to trust me Men han måste and lita på have mig faith och ha tro that I will take him to the chair. att jag ska ta honom till Let's stolen. make this a little more interesting. Men and gör det spin lite him mer around. intressant. Snurra honom. Okay, but now the other way. Andra hållet. Okay, we're gonna go over here and over here. Oj! Oh, okay, so now I'm gonna tell him what to do to tell him where the chair is. You guys can see Nu ska it. jag visa honom hur han ska komma till stolen. Okay, so Mikael, can you turn to the front just a little bit? Ska jag vrida Turn to mig? the right, I mean. Jag vrider mig till höger. Stop. Okay, now move to the right like Flytta mig till höger. 3 inches. Okay, bra. Okay, so then I want you to go back about 1 foot. Och så ska jag gå tillbaka ungefär 1 fot. 30 Very centimeter. good. Okay, now you can sit down. Och nu får jag sätta mig. Can he trust me? Wow! He did a good Vad job! sjukt! Bra jobbat Mikael! Good job, Mikael. You see, he couldn't see the chair, Ni ser, jag såg inte stolen. but he had to have faith that I was going to take care of Men han him. hade tro för att jag skulle ta hand om honom. I think he was a little worried. Han var kanske lite orolig. All right, so today we're going to learn about faith Så idag ska vi lära oss om tro. and learn how to be a great example. Och for lära oss om vi Jesus. ska vara ett bra exempel All för right, Jesus. here we go. Okej, nu kör vi. Well, we need to find our friend for our bottom line Nu today. måste vi hitta våran vän som hjälper oss med dagens So ämne. can you guys help me welcome Scruffy? Så kan ni hjälpa mig igen och välkomna Scruffy? Can you guys help me? Ready? Say, come out, Scruffy! Kan ni hjälpa mig och säga kom nu Scruffy? Come on, Scruffy! I'm Kom count nu of 3. Scruffy! Ready? Vi räknar 1, till 3. 2, 3. Kom nu Scruffy! Oh, hey, Scruffy. How's it going? Hur går det Scruffy? Oh, he says
think it looks pretty good. Ja, det ser bra ut. Okay, so tell me what's going on. Oh, you're just ready to tell Så me. berätta vad som händer då. Okej, du redan har börjat. Okay. That sounds exciting. Oh, wow, det låter häftigt. He wants to go on a mission trip with Han his vill mom åka and dad på en missionsresa med sin mamma och pappa. to Africa. Till Afrika. That sounds awesome. To tell all the kids about Jesus. För att berätta för alla barnen om Jesus. Oh, that's hard. Det är svårt. His mom said that he has to help pay for him to Hans go. mamma säger att han måste hjälpa till att betala för att kunna åka. He has to pay a lot of money. Han måste betala mycket And he's pengar. just a dog. Och han är bara en hund. Oh, but you're not too young and you're not Men just du a är dog. inte för ung och inte bara en hund. Okay, so, but there's more, okay? Det finns mer. Your mom said you need to have faith Din mamma sa att du måste ha tro. and ask God to help you get the money. Och så be Gud att han ska hjälpa dig med pengarna. That was a great idea of your Det mom. var en fantastisk idé från din His mamma. mom said that maybe he could go and pick up some of the sticks and clean up the yards at the Hans mamma neighbor's sa att han house. kan gå utanför och hjälpa grannen och städa lite runt huset. And then he could begin to pray Och så kan han be. and he would believe God to do a miracle. Och så kan han tro att Gud ska göra ett mirakel. That must have taken a lot of faith. Det krävs tro för det. Believing in something you cannot Att see. tro på något man inte har sett än. Okay, so tell me, Scruffy, was it hard? Så berättar Scruffy, var det svårt? It took 1 month. Det tog 1 månad. 1 month! En hel månad. Until he heard something amazing. Till han hörde någonting How did you fantastiskt. feel during that time? Hur kändes det you- genom den här tiden du väntade? He said check his heart to see how he felt. Han säger, vi tittar i ögat, eller i hjärtat så vi ser hur det kändes. Some days he was feeling a little discouraged. Några dagar så kändes det lite svårt. He didn't believe God could do the miracle. Han trodde inte att Gud kunde göra ett mirakel. And he almost felt like he was blindfolded. Det kändes som att han var satt bakom vinden. And that he wasn't able to see and believe God to do the Och miracle. det var svårt för honom att tro att Gud skulle göra miraklet. But then, what? Aha. Vad? He said his mom helped him Han sa att hans mamma hjälpte and honom. said, don't lose faith. Och sa, du ska inte tappa din tro. Keep praying. Fortsätt att be. Faith is kind of like putting on faith Tro, glasses. det är som att ta på sig ett par It's trosglasögon. believing in something you cannot Det är tro see. på någonting som man inte kan se. You see, he needed to have faith in something he couldn't see. Han behövde faktiskt tro på So någonting he filled- som man inte kunde se. So he filled his heart with faith, Så då fyllde han sitt hjärta med tro. and he was full of faith. Och han var full av tro. So after 1 month, Så efter 1 månad he was seeing something amazing. så såg han någonting fantastiskt. Tell me more, Scruffy. Okay, so here we go. Yes. Okay, so, yeah, and there was a neighbor. Det var en granne. That's crazy. There was a neighbor that said that they would try to find a way to help Det var en Scruffy. granne som sa att de skulle hjälpa Scruffy. And they gave him a big check to go on Och this de trip. gav honom pengar så han kunde åka på den här resan. Hey, and that friend actually wasn't even believing in Jesus. Och den kompisen och vännen trodde faktiskt inte ens på Gud. But after that friend, that neighbor found out what Scruffy did, Men efter den där vännen tog reda på vad Scruffy gjorde and that he was working hard to go on a mission och att han trip, jobbade hårt för att åka på en missionsresa, that's when he gave him the money. det var då han gav honom pengarna. You had to believe in something you couldn't Du see. behövde ju tro på något som du inte kunde se. That wasn't even the best part. Det var inte ens det bästa. That neighbor decided what? Den grannen bestämde To follow att han Jesus. också ville följa You are a Jesus. great example, Du var ett Scruffy. bra exempel, That is Scruffy. amazing. Det är fantastiskt. Oh, that is so exciting Det to är think we can have underbart. faith in Jesus. Tro att vi kan ha tro på Oh, Jesus. Scruffy, that's so great. Det är fantastiskt. Okay, so can you help us learn our bottom line? Kan du hjälpa oss att lära oss Okay, dagens so ämne? everyone say bye, Scruffy. Då He's ska gonna vi go over säga hej here. då, Scruffy. Okay. Hej då. Okay. So here we go. Så då kör vi. I am an example to others Jag är ett exempel för andra. in my faith. I min tro, I will believe jag tror in what is not yet seen. på det som jag ännu inte har sett. Okay, let's try it one more time. En gång till. Ready? I am an example to others Jag är ett exempel för andra. in my faith. I min tro, Did you do it? In my faith. i min tro. I will believe Jag tror in what is not yet seen. på det som ännu inte har setts.
Darkness has to leave when you say Jesus. Darkness has to flee when you say Jesus. Sickness has to leave when you say Jesus. Darkness has to flee when you say Jesus. Jesus. Sickness has to leave when you say Jesus. Jesus. Darkness has to flee when you say Jesus. Jesus. Sickness has to leave when you say Jesus. Jesus. Darkness has to flee when you say Jesus. Jesus. Sickness has to leave when you say Jesus. Jesus. Darkness has to flee when you say Jesus. Jesus. Sickness has to leave when you say Jesus. Jesus. Darkness has to flee. I sing hallelujah. I sing hallelujah to the one true King. I sing hallelujah. I sing hallelujah. I give you everything. Jag har någonting jag vill säga dig. Det är så coolt, det är världens grej. Det bubblar upp och det bubblar ut och det blir ett glädjetjut. Jag är så glad att han känner mig, att han har sagt att han aldrig lämnar mig. Han är min vän och han är min kung. Så kom igen och sjung. För vi är kungens barn. Han är med oss varje dag. Vi hoppar, vi dansar, vi är så glada, Vi viskar, vi ropar, Jesus vi älskar dig. Oh, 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 oh. Jag har någonting jag vill säga dig. Det är så coolt, det är världens grej. Det bubblar upp och det bubblar ut och det blir ett glädjetjut. Jag är så glad att han känner mig, att han har sagt att han aldrig lämnar mig. Han är min vän och han är min kung. Så kom igen och sjung. Att vi är kungens barn. Han är med oss varje dag. Vi hoppar, vi dansar.
dags för minnesversen. This is not the boring part of our Det här är inte den service tråkiga delen. because we love the Därför Word vi of God. älskar Guds ord. The Word of God is our sword Guds ord är vårt svärd. that we can be able to fight the Så vi enemy. kan kriga mot fienden. We want to be able to memorize all the Vi words vill in the kunna Bible memorera Bibeln. so that we can be able to fight the devil. Så att vi kan kämpa emot den And onde. that we can feel strength every Och vi day. kan känna styrka varje This dag. is going to be our Bible verse for some months. Så det här blir den här minnesversen vi ska So ha några I månader. know you're going to memorize Så jag vet it. att ni kommer att komma And you're ihåg going to be den. so Och ni kommer att vara så strong. starka. Okay, so here it is. Okej, så här kommer den. Don't let anyone think less of you because you are young. Låt ingen se ner på dig för att du är ung. Be an example to all believers Var ett exempel för alla troende. in what you say, I det du säger, in the way you live, i det du gör, in your love, i in kärlek, your faith, i tro and in your purity. och i renhet. 1 Timothy 4:12. Första Timoteusbrevet 4:12. Awesome. All right. Fantastiskt. So now you heard it once. Nu har ni hört det en Now you gång. can do it with us. Nu kan ni göra det tillsammans. Okay, you ready? Okej, ni är redo? So we're going to do the motions so we Vi don't gör det forget igen them. med rörelser. Okay. Don't let anyone think less of you because you are young. Låt ingen se ner på dig för att du är ung. Be an example to all believers Var ett exempel för alla troende. in what you say, I det du in the säger, way you live, på det du gör, in your love, i in kärlek, your faith, i tro and in your purity. och i renhet. 1 Timothy 4:12. Första Timoteusbrevet 4:12. Awesome! Fantastiskt! All right, one more time. En gång till. And we're going to do it so loud Och and nu ska vi proud. göra det högt. Oh, we are so proud of the Och vi är word of stolta God. av Guds ord. Here we go. Don't let anyone think less of you because you are young. Låt ingen se ner på dig för att du är ung. Be an example to all believers Var ett exempel för alla in troende. what you say, I det du in the säger, way you live, och det du gör, in your love, i in your kärlek, faith, i tro and in your purity. och i renhet. 1 Timothy Första 4:12. Timoteusbrevet 4:12. Give yourself a round of Ge applause. själva en applåd. Have you guys ever got burnt like on a stove? Har ni bränt er någon gång typ på spisen? Or maybe on some fire? Eller kanske på någon eld? Can you imagine if I put my finger in this for too long, what would Kan happen? ni, förstår ni vad som händer om jag sätter in fingret i elden för länge? Ouch! Today's Bible story I dagens bibelvers. is actually about Daniel's 3 friends. Det handlar faktiskt om Daniels 3 vänner. Shadrach, Meshach, and Abednego. Sadrak, Mesak och Abednego. And how they were a great example Och for hur de var Jesus. bra exempel för Jesus. They had so much great faith. De hade sån tro. And it has to do with some Det fire. har faktiskt att göra med lite eld. So everybody listen to our Så story lyssna nu and hear what happens to our och friends. hör vad som hände med våra vänner. We love the Bible. Vi älskar Bibeln. In the Bible, there are 2 parts. I Bibeln finns det ju 2 delar. There's something called the Old Testament, Gamla testamentet which is the first part of the var Bible. den första delen. And then the second part is called the Och New den andra Testament. delen heter Nya testamentet. But in this Bible, Men i den här in Bibeln, every Bible, och i alla there biblar, are 66 books. så är det 66 böcker. And in the Old Testament, Och i Gamla in the testamentet, first part of the Bible, i första delen, there are så är 39 det books. 39 böcker. And the second part of the Och den Bible, andra delen, there are så 27 är det books 27 in the böcker New i det Testament. Nya testamentet. So it's a bunch of little books put into Så det är one som en big massa book. små böcker And- sammansatt i en stor bok. Today's Bible story is found in the book of Daniel. Och i dagens bibelberättelse kommer från boken Daniel. And it's one of the small books in Och this det är en big av de book. små böckerna i den And här it's boken. found in the Old Och den finns i Testament. Gamla testamentet. Let's dive in. Så vi dyker in. King Nebuchadnezzar made a gold statue. Kung Nebukadnessar gjorde en guldstaty. It was 90 feet tall and 9 feet Den wide. var nästan 30 meter hög och nästan 3 meter bred. He called all the leaders of his nation to come honor the big statue. Och så kallar han in alla ledare av hans land för att tillbe hans staty. Then a messenger called out loudly, Och då ropar den här budbäraren ut. "Listen, everyone! Lyssna allihopa! Here is what the king commands you to do. Det här säger kungen att vi måste göra. You're going to hear a bunch of instruments playing. Ni kommer höra massa instrument And spelas. when you do, you must fall down and worship the gold Och statue. när du hör dem måste du falla ner på knä och tillbe guldstatyn.
That is the statue that King Nebuchadnezzar made. Det är den statyn som kung Nebukadnessar har gjort. If you don't, you'll be thrown in the blazing furnace. Om du inte gör som han sagt kommer du bli kastad i elden. All the people heard the sound of the instruments. Och alla människor hörde instrumenten spelas. And when they did, they fell down and worshipped the gold statue. Och när de gjorde det så föll de ner och tillbad guldstatyn. But there were some people that complained about the Jews. Men så var det några som klagade på judarna. And they told on them and said that they would not worship the gold Och de statue. skvallrade och sa att de här judarna tillber inte guldstatyn. They told them that they needed to bow down when they heard the instruments. Och de sa till dem, ni måste böja er ner och tillbe Or they'd be guldstatyn. thrown into the blazing furnace. Annars så kommer ni kastas i den brinnande ugnen. But this is what they told King Nebuchadnezzar. Men det var det här som de sa till kung Nebukadnessar. You put some of these Jews that were Daniel's friends De här judarna som var Daniels vänner. in charge of some of the people in the land. Du satte dem över ledarskap över något i landet. Their names are Shadrach, Meshach, and Abednego. Deras namn var Sadrak, Mesak och Abednego. They don't serve your God, De tjänar inte and they din Gud. refuse to worship the gold statue. Och de vägrar att tillbe guldstatyn. Nebuchadnezzar was very angry, Nebukadnessar blev and he jättearg. said, "Bring those 3 boys to me." Och han sa, ta hit de där 3 The pojkarna. king said to them, "Shadrach, Meshach, and Abednego, Och kungen sa till dem, Sadrak, Mesak och Abednego. is what I hear about you true? Är det jag hör om er sant? You won't bow down to my gold statue? Tänker ni inte böja er ner för min guldstaty? Don't you know I will throw you in the furnace?" Förstår ni inte att jag ska kasta er i den brinnande ugnen? And the boys said to him, Och pojkarna sa till honom, "King Nebuchadnezzar, kung Nebukadnessar, we don't need to talk about this anymore, vi behöver inte prata om det här mer. because we won't be thrown into the blazing furnace. För vi kommer inte bli kastade i den brinnande ugnen. But the God we serve is able to bring us out alive if we are. Men om vi blir kastade in så kommer våran levande Gud ta oss ut levande. He will save us. Han kommer rädda oss. But we want you to know this, Men vill att du ska veta. that even if we knew God wouldn't save us, Men även om inte ens våran Gud skulle we would rädda not oss. serve your God. Så kommer vi inte tjäna din We would Gud. not worship the gold Vi kommer statue. inte att tillbe guldstatyn. Nebuchadnezzar was so angry with the Och boys. Nebukadnessar blev så arg med He pojkarna. said, "Make the fire 7 times Och hotter." han sa, nu gör vi elden i ugnen 7 gånger He varmare. told soldiers to tie up the boys. Och han sa till soldaterna, bind de här And he grabbarna. said, "Throw them into the Släng in furnace." dem i ugnen, den brinnande ugnen. And they did this while they were wearing their clothes. Och det gjorde de medan de hade sina kläder på sig. Furnace was so hot Och ugnen blev så varm that the flames killed the soldiers who were throwing the boys att in. eldslågorna dödade till och med soldaterna som skulle kasta in grabbarna. King Nebuchadnezzar jumped to his feet Kung Nebukadnessar hoppade till and he said, "Didn't we tie up 3 men?" och så band vi inte upp 3 stycken pojkar? And they said, "Yes, we did, your majesty." Och då sa de, ja men det gjorde vi. The king said, "Look, I see 4 Men kungen men sa- walking around in the fire. Men varför säger jag då 4 stycken som går runt inne And i they elden? aren't tied up. Och de är inte And bundna. the fire hasn't hurt Och them. elden skadar inte ens dem. That 4th man looks like a son of a god." Den 4:e mannen ser ut som en typ en gudsson. And so the king went to the opening of the furnace Så kungen gick till ugnens öppning. and he said, "Shadrach, Meshach, and Abednego, Och så come ropade out." han, Sadrak, Mesak och Abednego, kom ut! So they came out of the fire. Så de kom ut ur elden. The leaders came around and was looking. Och alla ledarna kom och tittade. They saw the fire didn't hurt their De såg bodies. att elden skadade inte deras Not kropp. one hair on their head was burned. Inte ens ett hårstrå blev And their bränt. clothes were fine. Kläderna var They didn't hela. even smell like De smoke. luktade inte ens rök. And King Nebuchadnezzar said, Och kung Nebukadnessar "May sa, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego be praised. må Sadrak, Mesak och Abednegos Gud bli prisad. Their God has sent an angel and saved them. Deras Gud har sänt en ängel och räddat They dem. trusted in their God, De litade på sin Gud. even when they refused to obey my command. Även när de vägrade att lyssna på mig. They were willing to give up their Så var de till lives, och med redo att ge upp sina liv. and they would rather die than serve or worship any God Och de except their skulle own hellre God. till och med dö än att tjäna någon annans Gud. There is no other God that can save people Det this finns way. ingen annan Gud som kan rädda människor på det här sättet. So I'm giving an order from the God of Shadrach, Meshach, and Så jag Abednego ger en order med Sadrak, Mesak och Abednegos Gud. that no one may say anything against him. Ingen ska få säga något om den guden. And then that's when the king gave a special honor to the boys. Och det var då kungen gav en speciell heder till pojkarna.
What an amazing story! Vilken fantastisk berättelse. A big fiery furnace that's so En hot! stor brinnande ugn så varm. And Shadrach, Meshach, and Abednego lived. Och Sadrak, Mesak och Abednego överlevde. They had faith. De hade tro. They didn't know if God would actually save De them. visste inte att om Gud skulle rädda dem eller With their inte. real eyes, they couldn't see it. Med deras ögon kunde de inte se det. But with their faith eyes, Men med deras trosögon they believed that God would save så them. visste de ändå att Gud skulle rädda dem. And look at the example they set for the king and all of the Och titta rulers vilket exempel de satte för den kungen och and alla all ledare i the landet. people of the land. Alla ledare i landet. That this is the God, the one true God. Det här är den enda guden. Because they had faith. Därför att de hade tro. Would you have that kind of faith like Om these du har den här boys? tron som de här pojkarna. I want to have that kind of Jag faith. vill ha sån här tro. I want to have the kind of faith like these boys. Jag vill ha tron som de här pojkarna That hade. nothing is impossible Att with God. inget är omöjligt med I can Gud. get any news in all the world, but Jag I kan få- believe God is Jag kan bigger. få vilka nyheter som helst, men jag vet att Gud är större. Let's be a great example on having big faith for Låt oss God. vara ett bra exempel på stor tro på Gud. Let's take these next few minutes with Jesus Vi tar de här nästa minuterna med Jesus and challenge our faith, och så bara utmanar vi vår tro. believing in something we cannot Vi see. tror på något som vi inte kan se. Maybe you want to be like Scruffy and see Du a kanske vill vara som miracle Scruffy och se in mirakler somebody's body. i någon annans kropp. You can pray in the name of Jesus and that person can be Du kan healed. be i Jesu namn och din vän kan bli helad. Just see the miracle before it Du ser happens. mirakler till och med innan det händer. Maybe you need a miracle in your family. Du kanske behöver ett mirakel i din familj. In the money in the family or whatever it looks Kanske like. pengar eller något annat. Oh, Jesus can do it. Jesus kan göra det. And it will show others how amazing Och he det kommer att is. visa andra hur When we have fantastisk Gud big är. faith. När vi har stor So tro. let's spend these next few minutes and ask Så vi Jesus tar några av våra nästa minuter och så bara frågar vi Jesus. to give us big Vi strength. ber honom att ge oss styrka. Oh, we want big Vi strength. vill ha stor styrka. Here we go. Nu kör vi. Jesus, Jesus, tack att du älskar mig. Jesus, Jesus, du är så god mot mig. Vi sjunger igen. Jesus, Jesus, tack att du älskar mig. Jesus, Jesus, du är så god mot mig. Jag prisar dig. Jag prisar dig, jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Jag prisar dig, jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Du är min Gud. Jesus, Jesus, thank you for loving me. Jesus, Jesus, you are so good to me. I give you praise, I give you praise, I give you praise. You
You are my God. To be an example for Jesus, Att vara ett exempel för Jesus, we need to spend time with him. behöver vi spendera tid med honom. You become like the person you spend time with. Man blir som den man spenderar tid med. So I have a challenge for Så jag you har en utmaning till dig. to spend 5 minutes with Att ta Jesus 5 minuter med Jesus. every day. Varje dag. It's so good in the morning to spend 5 Det är minutes så with bra att ta Jesus. 5 minuter med Jesus Or på even morgonen. right before bed. Eller innan man lägger sig. 5 minutes 5 minuter, is so little. det är så lite. So little. Så lite. So everybody put 5 on your hand. Så alla sätter upp 5 så And I'm här. going to give you 5 things that you can Och jag ska do. berätta 5 saker man kan göra. 5 minuter. Okay, the first thing, thanking Jesus for 3 things. Först, tacka Jesus för 3 saker. Second, I want you to read your Bible for 2 minutes. Näst 2, läs Bibeln i några minuter. Third thing, I want you to pray and tell Jesus anything on your heart. 3, berätta för Jesus något som du har på hjärtat. 4, I want you to sing a simple song to Jesus. Och 4, sjung en enkel sång till Jesus. And number 5, Och nummer 5, I want you to listen to his voice for what he has for your day. lyssna på Guds röst, se om han har någonting för din dag. Awesome, you can do it. Ni kan göra det! I am seeing some kids that have big faith. Och här ser jag som några barn som har sån stor tro. I bet I'm going to be hearing some amazing stories. Jag tror jag kommer föra några fantastiska berättelser. Because you had faith that God Därför could att do ni hade anything. tro på att Gud kan göra vad som You didn't helst. care if you saw it yet. You believed and you had faith. Ni brydde er inte om ni inte såg det, utan ni bara hade tro och gjorde det. But we will see you guys next Och time. vi kommer att träffas nästa We gång. think you're Vi amazing. tycker ni är And fantastiska. let's do our bottom line one Så more gör vi time. dagens ämne en gång till. I am an example to others Jag är ett exempel för andra in my faith. i min tro. I will believe Jag tror in what is not yet seen. på det som ännu inte är sett. See you next time. Hej då!